Styrelseman, ärade ledamöter. Jag ska försöka att motsvara ett förtroende som jag har fått från presidiet. Att försöka hjälpa till att skapa ett sorts gemensamt underlag, informationsunderlag för ledamöterna. När det gäller det fortsatta arbetet då med särskild inriktning just på EU-NATO. Frågan, alltså vårt ordförandeskap och vårt medlemskap, blivande medlemskap. Och det material som jag tänkte visa nu, som är väldigt förenklat naturligtvis, det är tillgängligt på akademins hemsida via en särskild länk, en sån här ram som det står om NATO och EU nästan högst på inledningssidan. Och där kan man gå in och botanisera, och där kommer vi varje dag att lägga in nytt material, alltså nya intressanta bidrag som inte minst akademins ledamöter själva publicerar, ibland på hemsidan men också i andra media. Och det här är ett arbete i realtid som då måste kopplas till en mera systematisk överblick över vart vi är på väg och var vi är någonstans. Så det här, det på engelska som kallas för situational awareness, det är ju det vi behöver mer än någonsin här. Och Thomas kommer in här och talar om trender för att hjälpa oss att skapa den här totala överblicken. Jag nämnde tidigare det föregångande arbetet, alltså analysen av vad i Covid-21-projektet och analysen av hur i CES-projektet. Och nu är det då, finns det olika ingångsvägar för avdelningarna här som vi känner till. Vi vet att avdelning 1 och andra, med andra vänner i akademin arbetar på operativa koncept. Det finns ett strategiarbete där Mikael Sahlin har fått en uppgift att samla intresserade ledamöter i en grupp för att studera strategifrågan. Vi vet att den nya regeringen avser att ta fram en ny nationell säkerhetsstrategi. Vi har en diskussion om NATOs försvar av norra Europa. Hur kommer det se ut ledningsmässigt, indelning i olika områden och så, där inte Sverige sitter i förarsätet. Utan NATO gör det. Och det finns i det sammanhanget ledningsfrågor. Och det finns ytterligare aspekter på det som styrelsemannen just nämnde. Nämligen det civila och kopplingen till det militära. Där Marie och jag kunde vara väldigt glada tillsammans med Sverker uppleva ett stort intresse för det här kopplingen mellan civilt och militärt i Almedalen. Jag var där i somras. Så att om man då, så allt ska då syfta till att få fram någon form av referensram. Och då finns det här referensmaterialet som jag nämnde. Det finns då en fråga om tidsdimensionen, och det är det som jag hoppas att Thomas särskilt ska komma in på i nästa inlägg här. I nästa föredrag. Det finns naturligtvis en obehaglig förhistoria, den tid då vi inte betalar vår försäkringspremie, som man skulle kunna kalla för den strategiska balansakten 1.0. Sen har vi det som vi diskuterade i avdelning 6, bidrag till den säkerhetspolitiska analysen, nämligen var var vi någonstans innan den 24 februari 2.0. Och nu står vi inför 3.0, kanske snart 4.0 om det går riktigt illa så att säga. Det vet man inte, men det finns en tidsdimension här som är otroligt viktig. Att förutsättningarna och tyngdpunkten i analysen förändras. Och vi vet att det finns då ett antal utmaningar som den nya regeringen har formulerat. Har sammanfattats här av en forskare i Malmö som har gått igenom vad är nu regeringens ambitioner
Och då ser man att det är en väldigt tydlig markering av de svenska intressena och av NATO-inträdet. Vad vi då, för att få någon sorts för att vi får någon sorts ordning på det här, att tänka och inte göra det för komplicerat, så måste vi hantera det faktum att det finns väldigt många olika infallsvinklar i analyserna. Vi vet att det finns avdelningsvis olika angreppssätt. Man går in i, några är också intresserade av EU-frågan. Andra utgår ifrån förutsättningarna för fred i Ukraina och börjar där i sin analys. Andra är intresserade av kärnvapenfrågan. Jag tittar på Kjell och andra som har arbetat med det som är en oerhört allvarlig och akut fråga. Vi har de operativa koncepten. Vi har kopplingarna civilt, militärt etc. Så att någon ordning måste vi få där. Och jag återkommer strax till vilket instrument då som behöver användas för att få en ordning. Men dessförinnan så är det också frågan om den europeiska kartan. Hur ser den ut egentligen? Och där får jag väl då påstå, jag tror att det är rätt etablerat i den här akademin, att Europakartan är egentligen en världskarta. Vi kommer ingen vart idag om vi inte tar i beaktande att de centrala aktörerna för vår säkerhet, den europeiska säkerheten, är ett antal globala aktörer i tillägg till de som vi har inom. Så att vi får akta oss för att fokusera allt för mycket på närområdet där. Vi måste se och följa noga vad som händer i USA nu, vad som händer i Ryssland, Kina inte minst, Indien. Det har ju en direkt betydelse till exempel för Ukraina-kriget. Vi har ett antal, jag vet inte om man vågar använda det uttrycket, frontstater i Europa som vi måste lära oss mer om. Och det gäller ju inte bara Finland och Baltikum, utan det gäller hela vägen ner till Moldavien, kanske ännu längre. Och det kan mycket väl vara så att Moldavien kommer bli ett fokus för vår uppmärksamhet relativt snart. Det vet man inte. Det förhållandet att svenskt försvar kommer att behöva sättas in utanför rikets gränser med rätt stor sannolikhet i olika manifestationer, så allt ifrån till att hjälpa till med militärt bistånd till Ukraina och så vidare. Det är ju någonting som många i Sverige ännu inte har tagit till sig. Att vi faktiskt övar utanför våra egna gränser. Det finns riktningar och utmaningar som, nu syns de dåligt de här pilarna här, men att titta på Kinas till exempel, den så kallade Belt and Road-politiken. Hur den blockeras då genom kriget i Ukraina. Det är ju då en förhoppning från vår sida att Kina ska reagera på att man inte längre kan kommunicera fritt, så att säga, landvägen med och kanske inte ens via flyg. Transporten från Stockholm till Beijing är väl nu 15 timmar istället för 7 timmar per flyg. Men å andra sidan, och jag tittar på Niklas Granholm här någonstans, Arktis, Kina, Arktis, Indien, alltså det kommer säkert Thomas in på. En oerhört viktig sak som har ju koppling med miljöfrågan som jag nämnde, att vi får en förändring i norr där som har stor strategisk betydelse. Vi har de transatlantiska svaren på våra utmaningar. Vi har som inblandar i hög grad i USA. Men och slutligen så har vi, och det ser vi bara de senaste dagarna i referensmaterialet på hemsidan, hur det börjar komma in rapporter om betydelsen av syddimensionen. Alltså att betydelsen av Iran direkt för kriget i Ukraina,
Vi har Israel som nu varnas av Medvedev, är oerhört hårda för att gå in här. Och så har vi naturligtvis Turkiet, vi har Saudiarabien och vi har på sikt Nigeria som är en jättestor nation. Så att kartan är någonting vi måste förhålla oss till och ständigt ha i beredskap att hänga med. Vad är det, vilket kartperspektiv ska vi ha när vi zoomar in och zoomar ut i det här sammanhanget? Sen kommer den här frågan om behövs det? Och det här instrumentet för att skapa ordning i det hela. Det är ju strategitänkandet. Att man talar om att det behövs en nationell säkerhetsstrategi. Det ska ju inte vara ett instrument för att tala om hur bra vi är. Eller hur mycket vi har gjort. Utan snarare vad vi måste göra. Och hur vi måste kategorisera vårt tänkande. Och då har Mikael Sahlin som ju tyvärr är borta just nu. Och ja, vi har arbetat fram en frågelista här som vi tycker att man måste ställa. Jag vet att det finns andra bidrag till debatten här. Björn Fägersten, avdelning 5, har gjort väldigt mycket arbete. En hel bok har skrivits om, inte minst processen. Men nu har regeringen sagt ja, det måste ens till en svensk säkerhetsstrategi. Den kommer inte att kunna produceras omedelbart, kanske efter något år. För vad ska den användas? Vi utgår ifrån att den ska vara underlag för planering och prioritering i säkerhetspolitiken. Den ska väl naturligtvis ge budskap till allmänheten, till omvärlden. Den ska ge tydliga länkar till implementering. Den ska täcka både innanför och utanför rikets gränser. Det ska finnas tydliga kopplingar civilt militärt. Det måste finnas en tydlig målhierarki och därmed måste den också vara prioriterad på ett sätt som inte säkerhetsstrategin var 2017. Man kunde inte riktigt läsa ut vad det var som var viktigast där och vad det skulle få för resurskonsekvenser. Fokus på existentiella hot är väl också rimligt och det är också viktigt att tala tydligt i termer av tid. Talar vi om 30-talet eller talar vi om 26 eller 25, ja, det är ju uppenbarligen viktigt. Man ser ju att det har en enorm budgetär betydelse och personell betydelse. Inte minst när det gäller att skapa ny expertis på olika områden. Vilka tidsperspektiv vi har. Jag tittar på Robert här som ska utbilda. Det har ju en alltså oerhörd betydelse vilka tidsperspektiv vi har där. Existentiella hot, om den bara nu kunde fungera. Så måste det också inkludera icke-militära hot, klimatfrågan, kritisk infrastruktur och så vidare. Det måste tydligare inkludera kärnvapenfrågan. Det är väl alldeles uppenbart alltså att vi kan inte bara lägga kärnvapen åt sidan och säga att det är någon annan som sköter det. Utan det är en fråga som har direkt betydelse för hur vi ordnar upp vårt, inte minst civila organisation. Täcka in inre och yttre säkerhet. Och sen kommer det centrala, tror vi då, Mikael och jag, nämligen att vi måste tänka oss som en del nu av NATO och som en del av EU:s. Alltså vi är en del, det är inte de och vi så att säga, utan vi är i NATO. Vi ska se oss redan nu som en del av NATO och det innebär att vi måste kunna NATOs strategiska koncept. Vi måste kunna den strategiska kompassen, men vi måste kunna EU:s interna säkerhetsstrategi. Och det arbetet började ju redan med den boken som herrar Sundelius och Lundgren förtjänstfullt tog fram i en liten arbetsgrupp, men den måste fortsätta nu. Och måste det naturligtvis analyseras utifrån svenska intressen och värderingar. Vi måste naturligtvis också tänka på vad kan vi profilera oss på inom ramen för dessa strategier. Och vi måste inkludera naturligtvis vad som kommer efter kriget, nämligen multilateralismen, kan den övervintra. Vad är det för väg mot en fredligare värld vi kan tänka oss? Och vad får det då detta för konsekvenser för akademins planering? Och då säger vi oss då att
Och det har vi fått gehör för av styrelsemannen och av akademins ledning. Att vi kanske ska börja med bara att läsa dokumenten. Hur många här är det som faktiskt har läst det strategiska konceptet? Så vi vill inbjuda de som är intresserade till en Zoom-diskussion där vi går igenom de här dokumenten och försöker sortera upp och se vad innehåller de. Ja, alltså, man kan bli förvånad, men om man tittar på NATOs strategiska koncept så innehåller de samma material om women, peace and security, om gender, om miljö och alla andra frågor som vi också har i EU-dokumentet. Det är ingenting, det är ett ytterst, det är inte ett metalliskt dokument, det är ett politiskt dokument. Så det är ett förslag vi har, och att vi sen kan fortsätta att skapa överblick. Det finns många inlägg på akademins hemsida skrivna av olika ledamöter genom åren om hur den nationella säkerhetsstrategin borde se ut. Och vi plockar fram dem och sorterar upp dem så vi får dem med, så att det är lätt att hitta vad olika ledamöter har skrivit. Också när de fortsätter att skriva. Och att vi kan då kanske kan identifiera byggstenar. Samråd i variabel geometri i första hand. Alltså en fast grupp kan man kanske sätta upp. Men i första hand gäller det väl att få folk att bli intresserade av det här arbetet på bredden i akademin. Och styrelsemannen har ställt frågan till mig och till Mikael flera gånger. Vad är det vi kan säga redan nu? Och då tror jag att det viktigaste budskapet medskicket jag från Mikael och mig själv, det är att om vi bara kunde få folk att säga att vi är en del av NATOs tänkande. Vi måste internalisera och förhålla oss till de dokumenten som redan är antagna inom alliansen. Och till de dokument som är antagna inom. Det innebär inte att vi ska vara okritiska mot dem. För det är inte de andra medlemsstaterna heller. Men vi ska veta vad det handlar om. Och det arbetet måste inledas väldigt snabbt. Och där kan vi antagligen spela en roll. Därför att vår intelligence, ofullkomlig intelligence, det är ju att det finns nästan ingen i regeringskansliet som har tid med det här just nu. De är totalt chockade med alla samtalspapper och talepunkter de ska skriva till upp och ner i hierarkierna. Så att vi har, tror jag, kan hjälpa till en hel del. Precis som ledamöterna är ju ständiga medlemmar i tv-sofforna redan nu. Så att materialet finns på nätet och det är... ska vara fullt möjligt att få in. Så att så fort ni skriver någonting på hemsidan så kommer jag att plocka in det här så att det är tillgängligt för alla ledamöter på någorlunda överblick. Problemet med hemsidan är ju det är det sista, Jan. Det är att vi har, om jag får använda uttrycket, på hemsidan one damn thing after the other. Det, alltså det kommer hela tiden nytt material, men det är väldigt svårt. Man kan söka, men att få en överblick, en systematisk överblick. Jag tänker på cyber till exempel. Där skulle vi vilja ha, vad har producerats, vad görs och vad finns det för intressant material. Och då är det, tror jag, viktigt att få någon form av systematik. Och jag har då börjat det arbetet. På ett sätt jag inte vill att tynga hemsidan ännu. Men i princip att man ska ha på vänstersidan det som är nytt. Och sen på höger så har vi det mer långsiktigt intressanta materialet. Så att säga. Det tror vi att det möjligen skulle kunna vara ett sätt för ledamöterna att spara tid. Att inte själva behöva leta igenom överallt på nätet. Slut.